जागो, अरे जागो, अरे जागो सोने वाले वरवधु, इतनी जल्दी निद्रा में तल्लीन हो गए। Att träda in i offentligheten, att vara en i det närmaste okänd person och plötsligt bli en del av det allmänna samtalet och skvallret. Författaren Lisa Marklund har varit med om det, hon är Kobras gäst. Dessutom ska det handla om folkhemsk idealism, folklig design och om en rysk idol, kultförklarade Viktor Tsoj. Välkomna! Nu är det ungefär 200 bilder i det här artoteket som man kan låna hem. Det här är de gamla, det är mina gamla böcker. Så finns det den här som är liksom nyutgåvan. För nu läser jag de här, nu tvingar jag på min son de här. För nu ska han ha exakt samma barndom som jag har. De tar inga risker. Så det är väldigt svårt för mig som modejournalist att ta dem i försvar. Om man pratar om mode i termer av innovation till exempel. Everyone understands the language of photography. Everyone takes pictures. Hardly anyone draws. People go on holiday and they don't say, oh, do you want to see my holiday drawings? They say, do you want to see my holiday photographs? Viktor Tsoj, James Dean och Jim Morrison, en okänd rysk och två världsberömda amerikanska ikoner. Men jämförelsen är kanske ändå inte helt fel. De är alla kultförklarade och deras gravar besöks varje år av hundratusentals fans. Viktor Tsoj hade koreanska föräldrar, jobbade som koleldare i Sankt Petersburg och så sjöng han i bandet Kino som hade sin storhetstid på 80-talet men som nu säljer mer än någonsin, mer än något annat ryskt band faktiskt. Och Tsoj har också blivit ett 2 rubels frimärke, ett tecken på acceptans om något. Men det är nu det. På den tid då han verkade var han i högsta grad förbjuden. Den 15 augusti 1990 föds en legend. Då dör en ung man i en bilolycka. Han heter Viktor Tsoj. Здесь очень много народу собирается, поют обычно песни Цоя с гитарами, конечно. Вот обычно ребята в косухах, вот в черных кожаных куртках, вот все стараются быть как Цой похожими. А здесь вот было какое-то время, это, конечно, после смерти Цоя, там очень много людей здесь жило в палатках. Но сейчас летом приезжают очень многие, тоже здесь живут. Ну вот я какое-то время здесь жила, но сейчас, конечно, реже бываю, к сожалению. Думаю, что вот этим летом я здесь чаще буду. Viktor Tsojs stjärna började stiga under tidigt 80-tal, då rocken fortfarande var förbjuden i Sovjet. Han och hans band Kino spelade då underjordiskt i källarlokaler och på värmecentralen där Tsoj arbetade. De spelade på dåliga instrument och under usla förhållanden, men Kinos kassetter kopierades och spreds över hela Sovjetimperiet. Här talade man ungdomens och upprorets språk. Ett språk som fortfarande lockar. Многие говорят о том, что как бы Цой вовремя ушел. То есть он ушел точно таким же простым молодым человеком. В действительности эти ребята, которые сидят, они ощущают себя похожими на него. И они знают его историю, откуда он появился. Ведь Цой не мальчик из богатой семьи, не мальчик из центра города. Они ощущают себя точно такими же, как и он. Этими детьми проходных дворов, детьми спальных районов. А над городом плывут облака, закрывая небесный свет. А над городом желтый дым, городу 2000 лет, прожитых под светом звезды по имени Солнце.
Tsoi skrev all sin musik och alla sina texter i köket. Underground-kulturens hjärta. Här, utom räckhåll för källare och avlyssningsapparatur, kunde samtal och tankar flöda fritt. En enkel plats som födde enkla texter. Men bara på ytan. Tsois ord kräver tolkning. Что касается троллейбуса, это какая-то иллюзия свободы снизу, но абсолютная, значит, не свобода сверху. На этом примере я хочу показать следующее, что вот в одном слове может быть как положительное, так и отрицательное. Как одно восприятие, так и другое. Вот когда в простых словах, вот в частности в таком слове, как троллейбус, есть одно, другое, третье, тех живет. Все люди, братья, пусть из моя вода, и мы едем, не знаю, зачем и куда мой... Ett annat alternativ, det var Tsois vision. Tidigt blev han en frontfigur i kritiken av de krig Sovjetstaten tvingade ut sina unga i. Krig de inte trodde på. För en sak de inte trodde på. Во многих странах были советские войска и наши солдатики-мальчики без имени, без фамилии. Только с какой-то некой группой крови. Порядковый номер, это, собственно говоря, опять же имеет некое значение, как порядковый номер, ну, как некий паспорт, да, таинственный. Но, с другой стороны, твой порядковый номер в очереди к смерти. Да, но смерть, опять же, мы говорим о разных формах смерти, потому что есть физическая смерть, есть духовная смерть. Пожелай мне удачи в бою, пожелай. Скажем, видимо, та культурная ситуация, в которой были сделаны эти песни, эта музыка, не виден ее конец. То есть человеку необходимо преодолевать что-то наедине с самим собой. И, на мой взгляд, музыка Цоя, она предназначена для индивидуального прослушивания. Это диалог. Hallå. Tjena. Kristoffer. Lisa. Välkommen till Kobra. Lisa Marklund, deckardrottningen som säljer bäst. Redan översatt till 17 språk. Liknar inte riktigt andra författare. En kvällstidningstränad katt bland hermelinerna som vet hur man skapar rubriker och hur man får böcker att sälja. Har debatterat kön, makt, media. Ligger på 38:e plats på listan över Sveriges viktigaste opinionsbildare. Inte konstigt att det är just offentligheten, tv-världen, som är ämne för Lisa Marklunds kommande bok. Hon känner den ju bättre än de flesta. Hur har du klarat av den här berömmelsen? Eller hur har den förändrat ditt liv? Rent praktiskt har det inte förändrat så mycket faktiskt. Jag bor i samma lägenhet och är gift med samma kar och har samma barn och gör samma saker som jag alltid har gjort. Så att det har inte förändrats någonting så. Det som har förändrats är mina villkor egentligen. Att jag måste hantera verkligheten på ett helt annat sätt. Och det har inte varit så lätt alla gånger. På vilket sätt? All uppmärksamhet måste hanteras. Både den dåliga, det förstår man, att man måste bearbeta dålig kritik eller påhopp och så. Men även god uppmärksamhet och publicitet måste på något sätt bearbetas. Man kan inte jobba, man kan inte vara kreativ en dag när man är tapetserad på löpsedlarna överallt till exempel. Och det visste inte jag. Jag har haft god hjälp av Jan Guillou faktiskt, han är van vid det här. Han har faktiskt hjälpt mig en hel del. Hantera signeringar, intervjuer och sådana saker. Men lika jobbigt kan det inte vara med positiv kritik som negativ kritik. Nej, det är inte lika jobbigt, men det måste hanteras och det visste jag inte.
Men hur gör du då? När det blir väldigt mycket så måste jag inse att mina villkor har förändrats. Och då måste jag själv förändra förutsättningarna runt omkring mig. Jag har alltid tyckt det har varit väldigt viktigt att vara tillgänglig. Att folk ska kunna nå mig, jag ska kunna prata med mina läsare, jag ska kunna prata med journalister. Det där blev helt ogörligt till slut. Jag fick inte göra någonting annat än att svara i telefon, prata med läsare. En del var de allra flesta väldigt vänliga, många var väldigt aggressiva. Så att jag var tvungen att ta hjälp först från förlaget. Jag fick börja ha hemligt mobilnummer till och med. Förlaget fick börja ta hand om mer och mer. Och nu så har jag alltså en person anställd som har hand om mina kontakter. Aggressiva, vad menar du? På vilket sätt? Ja, din satans blattälskande socialistfitta. Börjar en hel del brev med. Har en del att göra med mina kolumner naturligtvis. Eftersom jag tycker att kvinnor är människor, invandrare är människor, homosexuella människor. Så får man väldigt mycket hotbrev. Och det har jag fått. Men även folk retar sig på mina böcker. De retar sig på den här karaktären Annika Bengtsson och på den stackars man som får göra allt jobb i hemmet, tycker de och sådär. Din nya bok som kommer om då, 2 månader ungefär, den handlar ju lite grann om att hamna i offentligheten, eller hur? Jag har haft anledning att fundera på det där, dels nu för egen del de senaste åren, men också tidigare när jag jobbar på tv. Dels att sitta i rutan och dels som chef. Jag tycker det är fascinerande vad offentlighet gör med människor. Vilket otroligt maktverktyg det kan vara. Och så ohyggligt åtråvärt det är. Det är fullständigt fascinerande. Så jag har funderat på det här länge. Långt innan jag själv råkade ut för det. Alltså. Och vad har du kommit fram till? Alltså, det finns en drift i det här att synas som jag tror är fundamental. Det allra första kända mordmotivet i världshistorien, nämligen Kain och Abel. Det handlar om att bli sedd och bli sedd för det man gör. Och den här offentligheten har blivit tydligare och tydligare tycker jag de senaste åren. De här dokusåporna handlar ju bara om att vara sig själv och att synas. Det blir liksom poängen med att finnas till. Det är att andra ser på en. Tidigare så har det ju ändå varit på ett annat sätt när det gäller tv-underhållning åtminstone. Man ska åstadkomma någonting, man ska framföra någonting, kunna någonting. Men det behövs inte längre. Utan nu räcker det med att du har plasttuttar så, och liksom visar dem tillräckligt. Bara då. Har du fått ett behov av att stå i offentligheten? Du skygger inte direkt för det. Jag har sett bilden på omslaget till nya boken. Det är, du är ett par färggranna solglasögon. Jajamän. Alltså, jag har beslutat mig för att sluta be om ursäkt. Fram till jag var 35 ungefär så har jag alltid bett om ursäkt. Jag har alltid varit för högljudd, jag har skrattat för högt. Sprungit för fort i trappor, var uppe som en facklig fråga en gång på en arbetsplats att jag gjorde just det. Jag har varit för lång, jag har alltid varit fel. Och någonstans så fick jag nog. Det stod mig upp i halsen när jag beslutade mig för att sluta be om ursäkt. Jag har inget behov av att vara offentlig. Hade jag varit det hade jag nog fortsatt på tv och gjort någonting där istället. Men jag är inte rädd för det, inte ett dugg. Jag har någonting att säga. Och jag tycker själv att det är viktigt. Och jag tycker det är fantastiskt att folk vill lyssna. Och då kan du använda det? Ja. Jag har beslutat mig för att göra det. Men du måste ju tycka om det lite grann. Jag tycker det är helt okej. Ja. Jag tycker det är helt okej. Men jag gör det inte för dess egen skull. Vad tycker du om Fadime-exemplet? Hon försökte ju använda sig av media en del och så. Hon blev väldigt sedd och hörd och fick ju fram sin ståndpunkt på med ett oerhört genomslag. Någonting annat kan man ju inte säga. Debatten efter att hon dog tycker jag har varit skev. Eller jag tycker att den kantrade efterhand. Eftersom allting slutade med någon sorts demonisering av kurderna som jag tyckte var ganska obehaglig. Jag fick en känsla av att skribenter och debattörer försökte få en skillnad mellan oss och dem. De är invandrare, de är konstiga, det är därför sånt här händer inte oss. Det gör det ju dagligen och stundligen. Kvinnor blir ju ihjälslagna var och varannan dag i det här landet. Och de allra flesta är ju svenska män som slår ihjäl svenska kvinnor. Var tionde dag händer ungefär. Så det här är ju ett mycket, mycket stort svenskt problem naturligtvis. Men det har funnits någon sorts... Man vill avskärma sig, upplever jag nästan. Och säga att det här är jättekonstigt och det här är dem. Och vi är här och det här rör inte oss. Man vill bygga ett avstånd. Vilket inte är till gagn för någon.
Att man kan låna Lisa Marklunds böcker på bibliotek, det är väl inte så konstigt att man kan låna andra böcker där också. Det går ju också att låna skivor på bibliotek. Jag har till och med hört talas om att man kan låna videokassetter. Men sen finns det också några få stycken artotek i landet där man faktiskt kan gå och låna äkta konst som man sen kan ta med sig hem. De här två tavlorna har jag lånat på Tyresö kommunbibliotek. På artoteket. Att åka till biblioteket i Tyresö idag är som att stiga ner i en svunnen tid. När det var 60-tal. När ambitionerna var storslagna. Och politikens strävan var mer konst åt folket. Ja, då var jag här ute i Tyresö. Jag var ju till och med utbildningskulturminister. Och för mig var det ganska... Det var ju mycket omdiskuterat. Och även här i Tyresö gick ju debattens vågor höga. Men för mig var det ganska självklart att man skulle pröva det. Likaväl som man kunde ta med sig en bok hem, så att få låna ett konstverk, uppleva det och lämna tillbaka och pröva ett nytt konstverk. Artotek, institution, oftast bibliotek, där man kan få låna konst. De här var väldigt populära på 70-talet, vet jag. Det är mexikansk folkkonst. Så nu är det ungefär 200 bilder i det här artoteket som man kan låna hem. Och det är en blandning av allt möjligt. Det är en och annan olja, mest grafik, teckningar, någon enstaka skulptur har vi som jag tror är utlånad. Ska jag visa dig en skulptur som jag också lånar? Den här lilla söta, den heter Flicka med docka. Visst är den fin? Vem har gjort den? Ja, vem har gjort den? Jag vet inte det, det står på kartongen, det står... Bryr du dig om vem det är som är konstnären eller är det motivet som är det viktiga? Det är motivet som är det viktigaste. Absolut. Det har ingenting med någon status eller någonting sånt för mig, utan det är bara att det ska vara vackert. Artoteken på de svenska folkbiblioteken är ett sätt att motverka konstlivets centralisering till huvudstaden. Här är en broschyr från den tiden. Du och konsten. Ja, det är precis det som jag menar, så att det var ett försök att närma sig nya grupper, att vända sig till de enskilda människorna och säga att det här är någonting som angår dig. Och skapa ett intresse och ett engagemang från nya grupper. Man gör reklam för tidningen Konstvännen här till exempel. 6 nummer per år och ett stort medlemslotteri och en värdefull konstbok som årsgåva. Allt detta för 7 kronor. Det var ett försök att vända sig till nya grupper och visa att här får du mycket och det kostar faktiskt inte så mycket. Jag skulle gärna vilja låna en tavla till den här Peter Dahl. Vi helt enkelt var unga, vi hade inte så mycket pengar, vi hade många barn. Så vårt stora, vad ska jag säga, nöje då var att vi gick till biblioteket och lånade mycket böcker. Och så lånade vi då tavlor för att smycka vårt hem. Det handlar inte om mycket mer än så. Tack så mycket. Artoteken vänder sig särskilt till människor i inflyttningskommuner. Övervägande delen av kunderna är mellan 21 och 40 år. Alltså det måste ju ha varit på ett annat sätt då på 60-talet när det var många som var nyinflyttade och faktiskt inte hade någonting på vägarna. Ja, visst, det är klart. Ja, men vi hade ju det här kritiserade miljonprogrammet som jag till försvararna av. Ja, men på 10 år byggde vi 1 miljon bostäder. Och för oss som var födda 20 år har levt i en lägenhet med utan varmvatten, utan centralvärme, med dass där man fick gå ut på gården. Och att få ett badkar och att få centralvärme och sånt, det var ju himmelriket. Och modernt, och sen som du sa så hade man de tomma väggarna och då kom den här idén med att
skapa en möjlighet när man inte då hade råd att köpa konto. Att få låna det och hänga upp. Ja, men jag tycker fortfarande att idén var inte alls dum. Alltså. Det var den inte. Tycker du att artoteksidén är förlegad? Nej, jag tror faktiskt inte att den är det. Jag tror att den skulle kunna leva upp igen om man liksom satsade lite på det. Ja, vad säger du? Tycker du att det är en förlegad idé med artotek? Det är fantastiskt. Fantastiskt. Jag visste inte att det fanns. Är det någonstans lätt, tycker du, att bli nostalgisk över det gamla Sverige? Att man saknar delar utav det på något sätt? Mm, det fanns väldigt mycket som var bra naturligtvis. Och baksidorna ser vi ju inte alls på samma sätt. Många av tankarna kan man verkligen sakna, tycker jag. Till exempel? Det fanns en solidaritetstanke som levde mycket starkare. Och då behöver man inte gå så vansinnigt långt tillbaka i tiden. Det räcker med 25 år. Att man visar på alternativ på ett annat sätt. Nu är man... Vi blir mer och mer enkelspåriga, känns det som. Hur då? Varför? Jag menar... Det måste ha att göra med att vi blir mer och mer medvetna om att allting kostar pengar. Det är de här situationerna. Det är det här som gäller. Jag tycker alternativen blir färre. Man ser alternativa tidskrifter får svårare och svårare att överleva, till exempel. Jag som har jobbat på tidningen Arbetaren tycker det känns jättetrist. Jag försöker läsa mycket just skumma alternativa tidningar just för jag tycker det är superviktigt. Rösterna blir mer och mer lika. Ju mer fragmentiserat medieutbudet blir också, desto mer lika blir vi av någon anledning. Jag som har suttit och tagit emot 600 meddelanden varje dag och sorterat dem vet att fem av dessa kommer att dominera samtliga nyhetssändelser och samtliga tidningar dagen därpå. Och det är lite grann samma sak med konst och kultur överhuvudtaget. Ju större utbudet blir, ju högre alla skriker, desto färre röster är som skär igenom bruset på något sätt. Du menar att med den mer reglerade ekonomin, då fanns det fler alternativ, ja. Ett större bredd? Det gjorde faktiskt det. Inte, ja, jo. Tack för att du kom hit. Det känns ganska tungt. Seriöst skötsam man, 50 plus. Söka dig kvinnor i Norr- eller Västerbotten. Du kan även vara bosatt i övriga Sverige. Utseendet är inte viktigt. Du ska gilla att resa och klättra i berg. Jag har barn från tidigare äktenskap och är ekonomiskt oberoende. Svara till du och jag mot hela världen. Så. Långt från idealismen hos ett artotek, men ändå någonstans sprunget ur den folkhemska världen, är Hennes och Mauritz, som IKEA möblerar hemmen så klär H&M folket, inte bara i Sverige numera. 730 butiker i 14 länder har de. Visserligen har det förekommit kritik mot den eventuella, kanske till och med troliga, förekomsten av barnarbete hos underleverantörer och så syrliga kommentarer om kopiering utan originalitet. Men ändå tycks det som om Hennes och Mauritz vunnit lite respekt i modevärlden. Förra året fick de Damernas Världs modeutmärkelse Guldknappen. Och Kobra har besökt Hennes och Mauritz själ, ett av världens modecentra som det är sällsynt svårt att få tillträde till. Designfabriken där idéerna föds. Man skulle kunna tänka sig att var och en som går här bär något plagg från Hennes och Mauritz. Det kan vara allt från ett par strumpor till en kappa. Vi har alla på ett eller annat sätt en relation till denna klädkedja. Tänk vilken makt de anonyma designerna på H&M har över svenska folkets garderob. Oj, makt? Nej, så tänker jag inte på det alls. Däremot så
Jag ser det mer som att man tillhandahåller kläder och sen får folk göra ett eget urval. Alla plagg som vi ritar i vår kollektion är kanske inte plagg som jag personligen skulle bära. Men det kommer ju ändå från mig, så att jag kan ändå se kunden till det här. Och jag kan själv känna mig stolt över det jag gör. I det här huset sitter 80 anonyma designer och ritar alla de kläder som H&M säljer i världen. I Vita rummet, hjärtat av H&Ms designavdelning, sitter designchefen Margareta van den Bosch, förmodligen Sveriges mäktigaste designperson. Hennes designteam består av designers, inköpare och mönsterkonstruktriser som tillsammans skapar H&Ms alla kollektioner. Oftast när man får ansvaret för en sån här kollektion som man har jobbat här ett tag som assistent först innan man får ansvaret. Och jag tycker att om man sen får det här ansvaret så måste man ju också kunna ta det och få vara lite självständig inom då våra ramar. För vi har ju vissa koncept och vissa idéer med vad varje kollektion står för. Och det måste man naturligtvis respektera, men inom det så måste man ändå få en viss frihet. Det är ett kreativt arbete. H&M utmanar inte smaken på något sätt, utan de är precis lagom trendiga. Så de tar inga risker. Så det är väldigt svårt för mig som modejournalist att ta dem i försvar om man pratar om mode i termer av innovation till exempel. Då tycker jag snarare att de bevarar status quo. Jag gör ju inte vad som helst, för jag vill ju ändå att det ska passa in på H&M. Jag vill ju inte att det ska se konstigt ut eller sticka ut. Men jag känner mig absolut inte begränsad. Det är så otroligt mycket plagg i en kollektion. Så att det känns som att man får mer än väl utlopp för alla idéer. Jag har respekt för dem. Det är många som jag känner också som har gått samma utbildning som mig, som är designer. Där. Sen kan det ju vara vissa grejer som jag tycker de ska låta bli och inte lägga tassarna på. Liksom. Vissa grejer som är för, alltså nästan så här. Det låter så här tråkigt kanske, men för trendiga. Jag tror att vi har svårt att kanske gå i bräschen. Jag tror att det är svårt för oss att skapa trender. Men däremot så måste vi ju rita plaggen så långt innan. Så att det är ju inte som att man kan vänta tills att man redan ser det hos andra. Utan man måste ju våga tro på någonting. För ett par år sedan försökte H&M vara så där riktigt trendiga. Svårburna kläder ledde till att kunderna svek och aktiekurserna rasade. Basplaggen glömdes bort. Nu är de tillbaka och kritikerna anklagar H&M för en alltför funktionalistisk modesyn. Men hur går det då till på H&Ms designavdelning innan vi får se plaggen i butik? Oj, det är en lång process. Vi startar väl nästan, man kan säga, ett år i förväg. Och man börjar med att man åker på tygmässan som är i Paris en gång i halvåret. Ja, vad gör vi mer? Vi åker på inspirationsresor runt om i världen faktiskt. Tittar på vad som händer, tendenser, folk på gatan, besöker marknader, krogar, klubbar, allt möjligt. Second hand är stor inspiration och det är det för andra formgivar också, för att man ser fullt av designers som springer omkring på loppmarknaden. Då tittar man kanske, man kan titta på att modellen är lite söt, för det är den faktiskt också. Men man kan inte göra den precis så här kanske. Det känns inte riktigt modernt att ta rakt av. Utan man kanske inspireras lite av ärmen och kragen eller något. Det här är mina trendcollage som blir ett slags riktlinje för plaggen som jag börjar rita senare. Och då börjar jag med att plocka ut bilder och tidningar som kanske anger en viss känsla, visar på en viss färgskala som jag tycker känns intressant. Sen gör jag såna här modeteckningar på, och det är väl här som man börjar tänka fram plaggen, hur det kan se ut på ett ungefär. Trots att H&M har gått från att vara 7 till 80 designers på några år så kritiseras de ofta för kopiering. Det känns som en väldig förelämpning tycker jag. Om folk har den bilden av oss, och det, vilket inte alls stämmer överens med verkligheten. Och vi jobbar ju hela tiden i team just för att designa vårt eget. Det är vårt främsta intresse.
intresse, speciellt om man ser till oss som individer. Vi är utbildade för att vara designers. Givetvis vill vi designa. Kanske är det främst i Sverige vi sammankopplar H&M med plagiering och dålig kvalitet. I New York, en av de senaste marknader där H&M etablerat sig, talar många lyriskt om samma kläder. I think that H&M has really contributed to the world of fashion because it allows people to wear fashion and not feel so guilty about it. I mean, a lot of people go to stores and they see these coats and they think, oh my God, $10,000, I can never afford that. And then you go to H&M and you see it for $50 and you're like, yes, this is for me. So I think they have contributed in that way. But do I think that high-end designers are going to H&M buying clothes there and knocking them off? I don't think so. H&M blir nog aldrig den stora modeinnovationernas företag. Trots det kommer H&Ms anonyma designers fortsätta klä folket. Det är business, liksom. Jag tror det är det man ska skilja på. Att vissa märken är business och vissa är kanske mer mode för alltså konstens skull. Man ser att ens plagg produceras, man ser glädjen i att folk faktiskt använder sig av ens plagg. Så att det där att vara egen designer, det är väl kanske ingenting som lockar just mig om jag ställer i relation till vad jag får här. Det är ingenting man går och funderar på, det här med att ens namn inte syns i någon label. Det är det faktiskt inte.